till min kanal. Idag så tänkte jag göra en, jag vet inte vad jag ska kalla det, typ pyssla med mig video, men någonting sånt. Varför står en kamera här? Kommer jag alldeles dags berätta, men det står det också precis in för att jag glömt spela in, känner jag. Det är så här att jag har köpt en sån här. Och det är en typ stjärna som kommer från Panduro. Förlåt att jag är lite glansig så, men det är så fruktansvärt varmt här inne. Jag har precis tränat och duschat och nu eftersvettas, så känner jag. Det är en sån här, vad heter det, cirkuslampa. Och jag har köpt denna. Jag har köpt matt, alltså Panduras egna matta vintage färg i någon grå färg. Sen har jag köpt lite målarpenslar. Sedan har jag en tidning som underlägg. Sen har jag dekolplast. Nu kommer ju fågling. Och den här ska jag då liksom ha inne i stjärnan, om man säger så. Så stjärnan är helt vit när man köper den. Vi kan ta upp den och kolla hur det ser ut. Stjärnan är ut då. Den är helt vit. Och här har vi färgen. Vintage någonting matt. Och färgen heter Stone. Och sen har jag köpt vanliga penslar på Ikea. Det är typ det jag gjort. Så vi ska öppna den här. Och det här kittet kostade 159 kronor. Och då ska allting ingå. Vilket är jättebra, för hon sa att det fanns en sån lite extra stjärna. Så den här kommer jag använda till min dekorplats. Så man behöver liksom inte klippa och klistra genom denna, för den stjärnan finns med. Här har vi hur man sätter dit lamporna sen. Så att egentligen kommer jag inte göra en helt egen sån här. Men det kanske ni förstod. Här kommer lampor med då. Och så här ser stjärnan ut. Och här kommer då, alltså själva lamporna. Det är inte den glödlamporna. Så vi gör så här. Vi ska börja med måla. Då gör vi så helt enkelt att vi öppnar upp denna målarpenselsättet. Det ska vara ganska fina borstar. För att annars blir det för randigt typ. Men de var så fruktansvärt dyra på Panduro. Och jag bara, nej, det vill inte jag betala för en pensel. Så det hittar jag relativt fina, alltså ett fint set från Ikea. För, ja, ingen peng alls egentligen. Jag kör några stora, tror jag också. Det jag ska göra, tror jag, är att bara köra grått runt om. Jag ska väl egentligen ha grått inuti också. I och med att denna ska täckas sen med dekorplasten så kommer det bli super. Jag har ingenting med att få lite klete. Och den här ska ju torka matt, vilket jag kände att det här är någonting för mig. Så ja, nej, men vi börjar. Och den här är liksom en hård kartong. Är denna. Så ja. Och alltså, skratta inte åt mig nu, för jag är så dålig på detta. Men vi börjar måla i alla fall, och det kommer bli randigt. Det var därför de ville att jag skulle ha en fin borste typ. Så nu förstår jag dem lite. Så vill ni ha ännu finare än det här, så får ni ju skaffa en finare, finare borste. Julius. Jag älskar ju såna här lampor. Jag hade gärna velat ha en sån här jättestor, men de är så fruktansvärt dyra. Så när jag såg den, jag bara, it's perfect! I need to try it, tänkte jag då. Det var kul! Så vet ni vad? Nu ska jag bara göra så här, så jag ska bara toucha till kanterna här lite. Och sen så gör vi så att det här får torka. Och så börjar vi med att liksom rita ut själva stjärnan på dekorplasten. Så, så här mycket behöver vi inte gilla Nathalie, så vi kan klippa ut en bit. Och det är ju plast på denna som sagt. Nu kan man ju bestämma om man vill göra. Det är plast eller hur man vill göra, men jag kommer inte... Alltså jag kommer inte klistra på denna, utan jag kommer nog bara köra så här. Så tar jag en penna och jag målar på baksidan, tror jag, så att jag inte får några streck på själva framsidan av dekorplasten. En sån här är lite terapi för själen typ. Sitta bara gotta sig med detta. Och en sån här, rockblads thing. Har en förälder i närheten när ni gör det här? Det här har jag behövt. Nej! Använd inte sån här. Åh, oh, har hittat en liten, liten sax, men det är en massa klet på, men nu får det vara. Ett hål klart. X antal kvar. Tjodde halde hodde ladde hoppsan vilken dag. Så, då ska vi se.
Här har vi då, det behövs batterier till denna. Den lägger vi där. Jag hade någon liten instruktion hur man skulle sätta de här. Men det tänker jag att det kommer vi väl tåla. Jag tänker att sätta in den här först. Då bara trycker vi den här. Så. Här har vi lite lampor. Kanske vi börjar med. Nej. Okej, jag börjar med att sätta i batterierna här då. Ja. Alltså frågan är om han ska sitta på något speciellt sätt liksom. Ja, så ja. Men jag kommer inte sitta fast här nu i och med att jag måste skruva. Eller trycka lite här. Knipigt, knopigt, knipigt, knopigt, knopigt. Jaha, då ska man trycka i den. Aha, okej. Okay. Hörs. Jaha, det är kanske lättare med att göra så här. Kolla här. Natty got it. Sätt i de här. Så här. Och det förstår när man sätter i de här, då sitter den här lilla marmorgrejen kvar. Du borde inte tänka på så mycket annat i ditt liv. Yes, nu kör vi här då. Så. Ja. Kör väl en där. En där. Lyser den? Nej. Men alltså, är det här ett skämt? Är det här ett skämt? Har jag suttit och gjort det här för att lamporna inte ska lysa sen? Yes! Look at this, motherfuckers! Kolla här, min egna cirkuslampa. Marmor och i grått. Alltså, hur nice. Då är du faktiskt nöjd för första gången. Och det fanns flera olika varianter. Det fanns stjärnor, det fanns lite hashtagstecken, det fanns pilar. Jag är freaking nöjd alltså. Det var allt för denna videon. Vill ni ha fler sådana här pysslar med mig, pysslar med Natta? Ni kan bestämma vad det ska heta. Typ om jag sitter och målar eller någonting. Bara mysa lite med varandra och prata. Så kommentera gärna det här nere. Och tycker ni om den här videon, tumma upp den i så fall. Jag älskar er, vi ses i nästa. Hejdå!